Sådär, nu ser det ut att ha börjat spela in här. Så då är vi på femte sammanfattningen av femte träffen. Och innan vi börjar så skulle jag bara vilja påpeka det att det nu är planerat att vi ska ha ungefär fyra möten, eller tre möten till då efter denna femte. För att sen så är det dags att alla ska börja på egen hand. Rent, och ni behöver inte bli livrädda för den sakens skull. För att vad ni sen vill göra på egen hand, vad ni vill göra för eget projekt, är helt och hållet upp till er. Ni kan ju tänka er kanske att... Nu ska bara se så att inte... Nej, den ligger inte bort. Bra. Så jag ser det hörs bra. Yes. Jo, det viktiga är ju sen att ni faktiskt väljer projekt kanske på... Ni kan ju välja ett projekt på YouTube om ni är osäkra på er själva, helt enkelt. Följa en tutorial kan vara ert eget projekt. Så om ni känner att det har gått lite väl fort under den här under de här veckorna, alla kollar inte på videorna, alla håller inte på hemma. Minoritet är det som håller på hemma. Så i så fall så välj någonting enkelt bara för er egen skull, att ni liksom kommer igång och tycker det är kul framförallt. Men så i alla fall om ungefär tre veckor, fyra veckor då, så sätter vi igång med vårt eget projekt. Ni kan börja fundera på det nu redan, vad det är ni vill göra. Denna gången så började vi med att sätta upp kameran, fixa kameran på det sättet som jag gjorde i slutändan på förra videon. Och jag tänker inte gå igenom det igen. Men jag tänker däremot tillägga det här med att jag la upp screen width, screen height och satte window sizen till screen width och screen height. Där trodde ju inte vi att det funkade, men det gjorde det. Så att... Det kan ni faktiskt ha kvar om ni tog bort det sen, eftersom jag sa att det inte funkade. Anledningen till att det såg ut som att det inte funkade var för att det fick liksom svarta streck på sidan, sådana grejer. Det har lite att göra. Den scalade upp lite inkorrekt, men det beror på vad du har för bas upplösning här på viewport 0 som vi då använder. Men det ska bli rätt i alla fall. Om vi skulle faktiskt sätta till exempel, ja, jag vet inte, 500x400 här eller någonting i viewn, och så sen när spelet börjar, va, så hämtar vi ut vad vidden och höjden är på någon skärm och sätter rutan till den storleken. Då kommer vi få en, vi kommer få för det första svarta borders på sidan, eller svarta gränser, eller ja, om man så kallar dem, zoner på sidan kanske. Detta är för att det inte är en 16:9 upplösning, eller ja, de flesta av er kommer ha 16:9 upplösningar i alla fall. Så den kan inte riktigt scala det korrekt, helt enkelt. Men nog om det. Vi kan ta oss en titt på hur spelet ser ut nu. Vi kommer inte så jättelångt förra gången, så det kanske blir en lite kortare episod den här gången. Vilket kanske kan behövas efter förra. Så här har vi en liten startskärm som ni ser. Welcome to my game, press enter to start. Och så är vi in i spelet. Och här har det inte hänt så jättemycket märkvärt mer än att vi nu ritar upp score. Så för varje kill där så får vi 10 score. Och det är inte så mycket mer med det. Vi går helt enkelt igenom. Vi märker också att det blir lite off när man boostar. Men det är som det är. Hur som helst. Så det vi ska sätta upp först är alltså en titelskärm. En startskärm. Och för det så har vi alltså gjort, för det första har vi gjort ett rum till. Och för att det inte ska bli svarta zoner på sidan igen, så måste det här rummet
fortfarande ha en viewport med en 16:9 resolution. Har det inte det så... Vänta, nu ska vi se. Nu blir jag lite förvirrad faktiskt, för att jag erkänner. Så jag ändrade faktiskt. Nej, vänta, det jag gjorde istället var att jag... För att Game Maker försöker ju faktiskt visa hela rummet, så att säga. På skärmen. Och när man då sätter rummet till att vara en 16:9 upplösning, så blir det ändå rätt. Så den måste vara 16:900 eller någon annan 16:9 resolution. Jag kan gå in här bara lite snabbt och visa, för ni kan, jag har visat detta förut, aspect ratio. Om ni googlar detta, går in på Wikipedia, så ser ni att vi har en videoenhöjd. Ja, så ni kan ta vilken som helst av dessa upplösningar, och så ska det funka. Det är bara det att det kanske blir väldigt litet eller väldigt stort, jag vet inte, det beror lite på vad ni väljer. Men jag har 16:900. Vill ni att det ska se ut som jag har det, då gör ni bara som jag. Och för det första då, det här rummet kallar jag för RM-start. Satte det till 16:900 och sen la jag in några fiender i det här rummet, för vi har ju redan en kod om att de ska vända sig om de kolliderar med kanten på banan, va? Så de åker bara runt i det här rummet i början. Sen har jag också satt in en viss, trodde jag, nej vänta, det är ju background naturligtvis. Jag är lite rörd i huvudet idag. Jag har satt in en vertical speed så att den bakgrunden scrollar upp helt enkelt. Eller ja. Eftersom det är två, vet du, så går det neråt eftersom plus är neråt. Så den scrollar neråt. Viktigt med detta rummet är att det ska ligga ovanpå room 1. Och för gör det inte det, så kommer det inte detta rummet komma upp först. Så vi skapade ett title screen-objekt och vi gick in i draw-eventet för första gången någonsin. Men innan vi kunde lägga till en text, så är det alltid med allting i Game Maker, så måste man lägga till en font, alltså en sorts stil på skriften. Så man klickar på att skapa en ny font, så döper jag den till FNT Title. Den hade tydligen inte samma stil, vilket är lite skumt. Men vi ska se, Calibri kan vi ta. Det är ju standardskrift, mer eller mindre. Och jag har tagit den till 32 i storlek. Ni får leka runt lite med det själva. Sen får ni se vad ni tycker om. Så jag la in den här. Glöm inte det. Glöm inte att lägga in title screen i room start sen. För gör ni inte det, så kommer ingenting av det här att köras. Så det vi ville var helt enkelt att, för det första, det enda vi gör här i step-eventet är att när du klickar på enter så går du vidare till nästa rum då. Och tänk på att det finns ett antal funktioner just för detta. Det finns room go to next, ifall man skulle vilja, om man har allting i ordning så kan man bara göra så. Jag har valt att göra så här bara för att återigen påminna er om det faktum att det börjar räkna från noll i programmering. Så room start är room 0 och det här är room 1, så att säga. Det heter ju faktiskt room 1, passande nog. Så långt tänkte jag inte ens när jag gjorde det, men det blev bra ändå. Så i draw-eventet sen då, när ni har skapat en font, så sätter ni fonten som ni använder i draw-eventet till namnet på fonten ni har skapat. Så också tillägga där förresten att draw-eventet körs 60 gånger i sekunden, precis som step-eventet, eller ja, så många FPS. Den följer er i ett spels FPS helt enkelt. Det ni har som målsatt FPS. Väldigt torr i halsen. Så.
Och under så är det väl ganska uppenbart vad vi gör. Vi sätter colorn till att vara röd på texten. Vilket jag inte tror man kan göra in i fontverktygen, så vitt jag vet. Nej, det ser inte så ut. Och sen, det som händer här nere kanske är lite besvärligare, men det är inte komplicerat det heller egentligen. Ni ser ju redan vad det gör när ni läser detta. Och när ni läser detta. Draw text, welcome to my game, vad kan det göra liksom. Så det enda vi sätter upp här innan är vart det ska ligga, och det är som vanligt x och y-koordinater va. Så det ni får tänka, det enda lilla saken jag vill ge som tips här är att ni får tänka på det att om ni sätter, vi använder ju, vi vill ju måla i mitten va. Vi vill att texten ska centreras, så det finns ingen direkt, jag tror inte det finns ett kommando för det. Så jag faktiskt kolla text. Finns ingen H-align eller någonting. Jo, det finns en H-align. Okej, det hade vi kanske kunnat använda istället. Det brukar betyda vart man sätter saker och ting horisontellt. Strunt samma. Så i alla fall, eftersom vi ville måla det i mitten så delar vi, så kan man ju tänka sig att man ska dela room width på 2 va. Men det innebär ju då att säga att det är skärmen så att säga, så börjar du måla precis i mitten här va. Och det innebär att all text kommer gå väldigt långt åt ena hållet. Åt höger i ert fall, så att säga. Så för att få det mer centrerat så vill du flytta bak texten lite. Så det är det vi har gjort här. Här har jag faktiskt tagit room width delat på 3 istället. Och det blir ganska bra med welcome to my game-raden. Och sen y-koordinaterna har satt hälften av rummet minus 50 så att det kommer lite högre upp. Och sen har jag här tagit room width delat på 3. Någon som borrar eller någonting, var bara konstigt ljud. Room width delar på 3 plus 25, för det här var det blev bra så för mig. Jag ville att det skulle vara lite längre fram än welcome to my game. Jag ville att det skulle typ vara centrerat under welcome to my game. Jag kan köra igen bara så jag visar vad jag menar. Nu blir det konstigt förresten, för att jag bytte stil på det. Jag har bytt ut kalibri, för den jag hade valt borta på e-sportcentret fanns ju inte här. Men jag orkar inte rätta till det just nu. Det är skitsamma. Det kommer ändå vara rätt på e-sportcentret. Så det får vara fel. Och så har jag satt ungefär 60 pixlar emellan raderna då. Den här är minus 50. Room height delar på 2 minus 50. Och den här room height delar på 2 plus 10. Så det är inte svårare än så med startskärmen. Vi har helt enkelt gjort så. Så nästa del vi gjorde. Så bara. Gjorde vi verkligen mer än så? Jo, vi la in score gjorde vi. Just det. Det stod inte med i min planering, men det var för att jag tänkte att nu vi ändå håller på. Det blev verkligen en kort video detta. Ja, då får det väl bli så. Jag kände liksom att jag behövde ta det extra långsamt den här veckan. För det känns som om kanske inte folk riktigt hängde med förra gången. Det blir väldigt mycket avancerade kameragrejer. Men jag får också tillägga här liksom att jag väntar mig faktiskt lite grann att ni sitter med hemma. Och då kanske ni tänker liksom att ja, men det kanske inte jag har tid med. Hey. För grejen är det med en studiecirkel liksom, alla egentligen är det ett utbyte av kunskap mellan deltagarna. Det är inte meningen att en person ska lära er allt. Så tanken är ju att ni ska sitta med det hemma och komma igång med det lite grann. Och jag har gjort ganska detaljerade videor, och tittar ni på dem så bör ni hänga med. Så svårare än så är det inte. Jag tänker inte sakta ner ytterligare
från och med nu, utan nu finns ett antal saker jag har kvar som jag vill visa, och de kommer att komma i den takten de måste komma för att jag ska hinna det. Sen kommer det upp videor som sagt på det, så i alla fall, så det enda vi gjorde här, just det, för att skapa score, så mer eller mindre så vill vi ha en variabel som håller ordning på vad spelaren har i score, hur många poäng han har, och sen ska vi trycka ut det på skärmen, va. Så det vi har gjort är helt enkelt att jag har gått in i OBA game, brukar vanligtvis kalla en game, det var därför jag tittade den. Vad vill bara vara extra tydlig där. Och så har jag satt player score till 0 när den här skapas. Och sen då så sätter vi på kameran. Använder vi ett draw GUI event. Och detta är lite annorlunda från draw eventet. I det att GUI står för game user interface. Tror jag. User interface är jag 100% säker på att det står för, om det är game det står för, det är jag lite mer osäker på. Men det målar i alla fall ovanpå allt annat, va? För att poäng, HP, mana, vad det, ammo, vad det nu kan vara du vill visa på skärmen, va? Så som är en egenskap på spelaren eller någonting, så visas det över allt annat. Och det är det GUI automatiskt gör. Det målas ovanpå allt annat. Alla lagren. Så här gör vi återigen ett draw text event. Så då vill den ha x och en y-koordinat. Och detta löste vi genom att ta projection width. Alltså variabeln som vi har satt upp i kameran för att se vår nuvarande upplösning. Så vår nuvarande upplösning delar på 2. Då får vi alltid ungefär mitten på vart vi tittar, va. Och detta är viktigt för att vi byter upplösning när vi zoomar ut. Så det måste någorlunda stanna på samma plats. Även om det inte riktigt gör det på det sättet jag skulle vilja. Så den är alltså projection width delat på 2 för att få mitten av skärmen. Minus 20 för att ta i beräkning själva texten. Och hur lång den blir. 10 har jag skrivit på y-koordinaten. Och det är egentligen bara en liten bit nerifrån toppen av skärmen. Så att det inte målas i toppen av skärmen. För då kommer det knappt att synas. Och här är det en liten grej vi ska klargöra bara. Så här ska du ange strängen du ska måla upp. Precis som vi gjorde förut i de övriga. Och här har jag gjort någonting lite annorlunda. Så först och främst så skriver jag score. För det är score, jag vill ju att det ska vara tydligt för spelaren att vad det är jag representerar, va. Så allting som du skriver inom de här, även om det är ett tomt mellanslag, kommer med när det trycks ut på skärmen. Så det jag skrivit är score, kolon och mellanslag. Detta är för att skapa ett mellanslag mellan själva scoren och där det står score. Skulle jag inte göra så här, jag kan visa det en gång. Skulle jag inte ha det mellanslaget där, så skulle noll skrivas, eller scoren då, skrivas direkt efter scoren. Så därför har jag ett mellanslag, och då blir det ju alltså ett litet utrymme där, så att det ser lite snyggare ut. Som ni ser. Och sen lägger jag till en sak i den här strängen som vi skriver ut då. Och det är ett kommando som hämtar ut värdet av en sträng. Och det är ju player score vi vill ha utskrivet, va. Så då accessar vi player score ifrån OBA game där vi har lagt variabel. Och där skriver så vi sätter ut den som en sträng helt enkelt. Glöm inte att det ska vara 2 parenteser eftersom det här är en funktion. Så det är en parentes för att avsluta den här funktionen som hämtar ut player score som en sträng. Och det är också slut på parentes för hela draw text. Men har vi det bara så här, så kommer det inte uppdateras på något vis när vi dödar en fiende. Vilket ju naturligtvis är det vi vill att de ska göra. Så när vi går in i OBA enemy här. Vi har ju någonting som säger att om vårt HP är mindre än eller lika med 0,
då förstör vi oss. Men i det läget ska vi också lägga till 10 på player score så att det ökar. Och som ni har sett vid ett flertal tillfällen nu så funkar ju detta. 10 har jag nu. Så för varje gång så får jag 10 score. Sen så skulle man kanske en liten utmaning till er. Fast det kanske blir lite för svårt. Nej, jag tror det kan vara en bra utmaning. Gör så att om ni gör 2 kills, alltså en utmaning till nästa gång då. Om ni gör 2 kills eller fler inom en viss tidsram, kanske om vi säger att ni får 2 kills inom 3 sekunder då, eller någonting liknande. Ursäkta mig. Så får ni en extra 5 poängare. Bygg ett litet system för det. Det är inte jättekomplicerat. Det räcker bara med att du behöver tänka till lite. Så det är min lilla utmaning till er till nästa gång. Ifall ni känner för att utmana er själva lite grann. Mitt råd är att skriva ner det på ett papper och fundera över hur ni kan göra det. Men det var faktiskt allting vi gjorde den här gången. Nästa gång kommer det bli betydligt mer. Så se fram emot det. Då kommer vi förhoppningsvis gå igenom arrays. Vi kommer definitivt gå igenom... just det, vi ska gå igenom loops också. Så loops, bättre spelarrörelse och arrays. Hoppas jag att vi hinner med. Så jag säger. Hoppas det. Men i övrigt så tackar jag för mig. Så får ni ha det så jättebra allihopa. Bye bye.